Det är klart man förstår vart lilla tjejer tuttar och grejer. Han fyller ju faktiskt 13 år. Jag må leva ut till 100 år. Jag vill ska leva ut till 100 år. När han har levat ut till 100 år, ja då ska han skjuta sig, Skit. Jag visste väl det.